Åh, det är så pirrigt för att stå upp. Jag blir så nervös. Man vet ju att ni har jättehöga förväntningar på en såklart. Och jag blir alltid nervös över det, för då tänker jag liksom osökt på de gångerna när jag har haft väldigt höga förväntningar. Jag blir jämt besviken på det liksom. Och då tänker jag osökt på första gången en man slickar min fitta. Jag hade så jävla höga förväntningar då. Ni vet liksom, alla har så här peppat upp en och bara, men du måste testa det. Och det är typ det bästa som finns. Och man bara, okej, okay, gå hem så här, googlar på något klipp liksom, slicka fitta klipp. Och så får man upp ett porrklipp på någon tjej som bara, oh my god! Och man bara kutar till krogen och vill vara med om det här och bara försöker liksom få hem någon jävligt snabbt liksom. Man vill liksom inte ragga länge, utan man vill liksom bara första bästa, den som är lättast att få i säng, typ en manlig komiker. Och så tar det 5 minuter som man fått hem honom och så bara, okej, okay, gör det där som hon gjorde på klippet, gör det så skönt för mig. Och han bara, killen är ju aldrig lika exalterad, eller hur? Han är mer liksom typiskt som att slicka för knulla. Ja. Så där ja, och man bara, och det är ju den besvikelsen som jag är jätterädd att ni ska känna med mig. Liksom, att det blir en sån. Liksom. För det vill jag ju verkligen inte. Det är ju så svårt att vinna tillbaka någon också när man har gjort någon besviken. För jag själv har haft lite så svårt för män, alltså efter den här upplevelsen. För många män, de utger sig för att vara bra på att slicka fitta. Liksom. Alltid efter ett sånt här gig så träffar jag män som bara, fan vad tråkigt för dig hörru du, va? Vad har du träffat för svin egentligen? Det måste vara din lyckodag idag, för jag älskar fitta. Skulle kunna käka fitta till frukost. Kommer fittan bara, kommer den ska äta det till frukost? Och man bara, aj! Och det här liksom, att de kollar en i ögonen samtidigt som de slickar och bara, varför gör de så? Det är fattar de inte att man trycker ner huvudet för att slippa ögonkontakt?